välkomna till Mike Studios. Mitt namn är Vilma och jag sitter här med COBRA CULT. Vill ni presentera er? Hej, jag heter Carl Johan och spelar trummor i COBRA CULT. Och hej, jag heter Thomas och jag är basist i COBRA CULT. Anders heter jag och spelar gitarr. Och jag heter Johanna och lirar gura och sjunger. Ja, gud vad trevligt. När började ert intresse för musiken? Oh, för jättelänge sedan. Jag tror att jag var 12 år kanske och hörde Iron Maiden första gången. Och då var det klart för min del. Då var det musik och hårdrock som gällde från dess. Ja, jag började väl spela gitarr när jag var 14 kanske eller sånt. Så, ett tag. Ja, jag upptäckte ett band som heter Bangles för jättelänge sedan. Och det var damer som spelade och då var det så här, oh, då ska jag också göra det. Så det var det. Och sen så... Så började jag spela lite bas och sen var det gitarr och så kom jag på att jag kunde sjunga med så ungefär. Och jag upptäckte Europe. Vilket är helt okej. Okay. Europe är okej. Okay. Och vilket jag fortfarande bara lyssnar på. Bara Europe. Då var jag 8. Ja, när eller hur lärde ni känna varandra? Ja, fast det är ju roligast om du börjar, för Anders är hyfsat ny i bandet, han har varit med i typ 4-5 månader. Ja, du kan börja. Ja, jag la ut en annons och sen så, som du svarade på. Ja, för vi behövde en ny gitarrist då och Anders verkade vettig när han hade, det han hade skrivit, så då ja, tog vi kontakt med han och det var ju bra. Så jag har varit med i bandet, jag ser i januari, ja, 5 månader. Det kan ni få. Och jag och Sillen känner varandra sedan hyfsat många år tillbaka, för vi har spelat tillsammans i ett annat band. Ja. Ja. Och jag och Johanna, vi träffade varandra för hyfsat många år sedan och började snacka lite grann om kanske göra någon musik tillsammans någon gång. Och så gjorde vi det. Gjorde lite låtar och sen så... Ja, på den vägen är det typ. Kan man säga. Trevligt. Vad har varit det bästa och sämsta i eran karriär hittills? Det bästa måste väl vara igår då när vi spelade här. Ett av det bästa i alla fall. Eller vad säger ni? Ja, jag håller med. Igår var absolut en höjdare så här långt. Ja, hela det här året har varit ett jättebra år och det fortsätter. Så att vi har i år smällde det till med det här. Vi har festivalspelningar i Kiruna. Vi ska spela i Norge. Vi har en Englandsturné inbokad. Så att jag skulle säga att hela det här året är väl det bästa året i karriären. Sämsta? Det vet jag inte. Det kan jag inte svara på. Nej, jag kan tänka det sämsta är väl att det är så många veckor till nästa gig. Ja, kanske. Typ. Ja, det sämsta, alltså det bästa, det här är ju jättehäftigt att spela här, vi går inte att komma undan. Det sämsta, mitt förra band fick 1 av 5 i Sundsvallstidningen vid recension. Åh nej! Första skivan jag släppte, det var nog kanske det sämsta. Men det var med ditt andra band, eller hur? Ja, vi vill bara tillägga det. Det var med Anders andra band. Innan han började spela med ett bra band. Hur ser er framtid ut? Ja, det är ju som Sillen sa, vet du, det är ju den här festivalen i Kiruna, Backyard Rock tror jag den heter. Och så är det England och Norge. Och sen är det väl lite andra grejer på G. Så ska vi väl spela in någonting igen då. Så får vi se vad det blir, om det blir en skiva eller om det blir en singel eller om det är en EP eller något. We'll see. Det lutar ju åt en singel, tror jag. Ett dubbelalbum, ett konceptalbum. Och kanske någon mer video är alltid roligt att göra. Så att, lite sånt. Men om man kan säga så här, framtiden ser ljus ut. Det låter jättekul. Eller hur? Ja. Okej, okay, till min sista fråga då. Vill ni titta in i en av kamerorna och ge ert bästa tips till de som vill satsa på musiken? Vilken ska man titta in? Väl någon. Titta in den där. Säga så här, ge aldrig upp. Och speciellt om du är dam, då ska du köra fan ännu hårdare, för du är bäst. Ja, öva, öva, öva. Ge aldrig upp.
tror på det du gör, oavsett vad andra tycker, så kör bara liksom. Och jag säger, börja för det första spela musik och sluta aldrig. Absolut aldrig, för det är det roligaste som finns. Jag skulle vilja säga samma sak. Öva, öva, öva. Snacka med mycket folk. Och ge aldrig upp. Och lyssna på Europe. Det hjälper. Jättebra tips. Tack så hemskt mycket för att du ville komma hit och ha intervju med oss. Tack så mycket själva.